Om och Sommarstrand. Ja. Har du spelat mot hur förut? Ja, förra året i den här cupen. Hur var det att spela mot två lag? Det går fort, men jag tycker ändå att det går bra. Är du nöjd med din match? Ja, jag är inte i jättebra form just nu. Jag har varit bättre i form, men jag är nöjd med det. Var det bra? Tack så mycket. Maja heter jag. Hur kändes er inledning i cupen? Vi kan mycket bättre, så, men vi vann. Vinsten alltid är vinst. Vad tror du om era chanser om att vara ett lag? Om vi kör som vi ska göra så tror jag det kan vara bra. Är du nöjd med lagets prestation? Vi kan bättre som sagt, men ja, vi gör det vi ska och ett lite till så är vi där. Tack! Det var kul, det var kul. Det är inte lika som 11 man. Det var kul. Har du fått ett bra välkomna lag? Absolut. Känner ju många sen. Det var kul att komma tillbaka till grabbarna. Vad tror du om era chanser i år? I Olympic Cup? Jo, vi ska vinna den i år, såklart. Det är våran cup. Så är det. Ja, det var där, eller? Tack. Har ni haft det bra här i Åkerö Cup? Vi har haft det bra, det är roligt. Vad är det roligaste med Åkerö Cup? Man får spela tillsammans och starta säsongen. Du är inflyttad i Delsport. Ja. Tala om för oss, varför ska man flytta till Delsport? Fin natur och trevliga människor. Mycket att göra. Att vi presterar så bra vi kan och att vi har roligt tillsammans. Har du någon hälsning till alla som tittar på? Heja på ditt lag. Det är kul med applåder. Trivs ni med sambolivet att göra? Känns jävligt bra faktiskt. Känns tryggt när tjejan står i spisen. Hej, vad heter du? Hej, Malin Jonsson. Hur känns det att spela i Näsviken? Jo, men det känns bra. Det är ett bra gäng så att det är superkul. Vad är det bästa med Olympic Cup? Ja, gemenskapen runt om. Sen är det såklart jätteroliga matcher också. Vad hoppas du på av kommande säsong? Ja, jag hoppas på att vi mest liksom ska ha roligt och sådär. Och sen såklart en bra placering. Man vill ju alltid vinna varje match. Så, ja. Det är typ det. Tack så mycket själv. Hej, vilka är ni? Vi är Fumble. Hur känner ni till Hudik och Hudik?
Jag är från Sundsvall själv, så jag har faktiskt varit här och lirat några gånger med andra föreningar. Men jag tror att de flesta i laget har ganska dålig koll på att få Hudik. Men har haft det trevligt här? Ja, vi har varit här i 2 timmar, men hittills har det varit kanon. 3 poäng in på kontot, så att mer än så kan man inte begära. Ja, nu har vi matcher alldeles strax och förhoppningsvis 3 poäng till. Och sen så hoppas vi förstås att få se mer av Hudik. Tack så mycket. Vad heter du? Ja, jag heter Olle Norin. Jag spelar för? Strands IFP 19. Vad tycker du om cupen än så länge? Alltså, det var riktigt roligt. Ja. Vad är det bästa med den här cupen? Ja, men det bästa är ju liksom själva cupkänslan, måste jag säga. Det har man ju saknat. Vad förväntar du dig av säsongen? Ja, men att få utvecklas så mycket som möjligt, ha roligt och så vinna en del matcher. Och varför ska man heja på Strand då? Ja, men... ja, det är bara en kärlek.